We're Finlandia legends, Gunilla and Finn. A woman and a dog looking for adventures abroad, just fulfilling our dreams. A vagabond at heart says a new beginning is here. So let's pack up and leave, take a break from work, drive down an unknown road. Let's sleep under the stars. Ja, då var vi inne i köket här. Jag tänkte prata lite om det här skåpet. Som det är nu så har det ju inte varit några dörrar utan bara utsågat. Det är ju jättefint om man vill ha det så. Jag vill inte ha det så. Jag vill inte att grejer ska ramla ut. Det finns ju en liten läpp här, men det räcker nog inte till om man vill ha lite större saker. Så jag tar inga risker. Jag hade köpt gångjärn till dörrar från Ikea och de är jättestora. Jag ska visa er sen. Men för att de ska kunna funka så måste jag såga bort och göra vinkel här. Plus på insidan. De där gångjärnen ska sitta plant mot en vägg, men i jämn höjd med den här då. Så det betyder att 3 centimeter måste jag bygga upp en kloss här inuti. Så det är väl nu nästa projekt då, att märka ut det. Jag hann inte slipa träet till det här köksskåpet som ska komma här. Jag hann inte göra det klart därför att batteriet tog ju slut. Så att jag pysslar med lite annat under tiden nu då. Så jag har just tagit ner tvn och renhornet. Det var tvunget att åka. Jag vet inte om jag ska sätta upp det vars det nu passar. Jag får väl sätta det i andra hopen med många renhorn jag har. I värsta fall, om någon vill köpa ett stort renhorn eller några andra renhorn, så får ni väl skriva i kommentarerna. Ja, det var ju lätt. Tänk om det vore så lätt. Alltid. Vilken fröjd. Men nu till nästa som har gett mig lite huvudbry. Det här är ju värst när man är ensam och ska göra sånt här. Det blir så tungt att hålla upp armarna då man har ett överskap. Även om det är bara en stomme. Men då tänkte jag, jag har ju mina idéer. Jag vet inte om det funkar, men nu ska jag sätta er här uppe i taket och se hur det här går. Oj då. Nu är ni snart uppe där och flyger. Så, välkommen till min värld. Upp i taket. Jag har gjort en sån här. Ja, nu ser ni ju inte i alla fall. En sån här. Det här undrar ni vad tusan är det där då. Så där ska det vara. Det här är silhuetten på min på skåpet som ska vara här. Exakta mått. Och den här balken, den ska jag sätta upp efter väggen. Så jag har ordentligt att fästa i. Och sen där uppe har jag bara gjort en sån där. Så nu ska jag mäta ut då.
Så jag får det här exakt. Ja, lättare sagt än gjort, men vi håller tummar och tår. Får vi se hur det går. Då ställer jag upp er i taket igen. Så får ni se hur på spektaklet. Ska vi se då hur det här går. Och det är just det här, man kan ju inte ha något vattenpass eller någonting. Allt är ju som, bilen står ju krokigt och vinta. Nu kör vi. Nåja. Nu glömde jag ju att ta med en skruv till det där då. Ja, vad hittar vi här i gömmorna? Räcker den där kanske? Så. Säg du att det är samma dimension på den här. Och in i taket får vi. Vi ser det där ut nu då. Ja, men se på fan. Tjohej. Ja, det här var ju inte lättaste. Hörrni, nu har jag börjat med det som ska bli lådorna, garderoben. Så nu har jag sågat till det här. Och så har jag slipat. Har jag gjort. Ritningen. Hur det ser ut. Så där ser det ut. Svenska kocken. Man tar lite av det ena och det andra och så blir det bra till slut. Ja. Så, nu ska vi ta och skruva ihop det här nu då och se vad det blir. Och så har vi ju de här skruvhålen som ska täckas, så det gör jag det ikväll. Sen måste jag äta middag. Det är länge sedan frukost klockan 8 i morse. Klockan är väl kanske 9 på kvällen. Jag har druckit kaffe och vatten. Så är det med Gunilla. Nu var det klart för en runda. Stommarna till luckorna, där luckorna ska fällas ner, där har jag tagit Notting varnish. Den där. Och det är ju för att inte de ska blöda igenom. Så att för det brukar ju komma sådana gula fläckar man ser där kvistarna har suttit på trädet. Så blir det gula fläckar. Och det ska det här då, enligt etiketten, ta. Det förseglar kvistarna. Så jag ska ta över det 2 gånger. Nu har jag börjat och tagit en vanlig vit primer och gjort undersidorna på alltihopa. Vissa kommer jag att lämna helt i trä. Det lönar sig inte att jag målar någonting vitt.
under. Därför att det ska ju vara en skiva. Så varför ska jag måla det under vitt? Finns ingen anledning. Så, nu ska jag låta det här torka i 2 timmar. Jag kommer nog att behöva måla mera. Så att det kommer jag att dra in i trä. Ja, men då var det en ny dag igen. Och idag så ska jag börja måla. Det är tidigt som 8. Jag har nyss kommit hem från mitt nattpass. Och det är söndag och jag är ledig. Börjar inte förrän på tisdag. Så nu ska jag köra hela dagen och så sover jag i natt. Jag har ju som förstått nu då att jag har väldigt svårt att ställa om nattsömnen. Så att nu matar vi på här bara och får adrenalinkickar gång på gång på gång. Så klarar jag mig till klockan 7 ikväll i alla fall. Nu ska det målas. Kul! Titta! En spindel! Oj! Lilla livet! Ja, husdjur som husdjur. Bättre det än orm. Sådär. Nu har jag fått upp mina vidunderliga skåp. Och ja, ingenting är vinkelrätt, vilket gör mig tokig. Jag är ytterst allergisk, men jag kan inte göra någonting åt det. Det är som det är. Så, ja, vi får försöka dölja på något sätt. Ja. Ja, inte är det ju vinkelrätt inte. Ja. Nåja, så länge de inte kommer ner när jag kör så är det bra. Då får de vara lite sneda. Det blir bra.
Nu har jag satt lite målargrund på primer på de här på utsidan. Jag tar inte de här kortsidorna, för där ska det ju vara en träskiva för. Så. Så jag sållar bort lite vad som är viktigt och oviktigt. Ingen vet att jag inte har målat där under när de kommer in i bilen. Nåja, nu vet nog hela allihopa här ute i världen också, för jag har sagt det. Så nu vet ni. Jag har inte målat under. Nåja, nu ska jag gå in. Det är dags att göra middag. Klockan är 9 på kvällen. Jag steg upp igår. Klockan 6:30 på kvällen. Så jag tror jag har börjat göra mitt dagsverke nu, va? Det börjar snart gå 24 timmar. Eller över till och med. Jag kände mig inte trött. Jag tror jag har gått genom allt för många adrenalinkickar. Men jag visste att jag måste få upp skåpen ikväll. Och nu är skruven slut. Jag tror det lämnade kanske 3 stycken. Jag har letat i mina gömmor efter skruvar så det skulle gå jämnt ut. Och så tänkte jag måste bara prima dem. Så det är bara att börja måla imorgon. Jag kan ju inte börja med sängen eller soffan innan jag har de här klara. Det går inte att börja klättra över möbler. Så att det är väl det första jag kommer att göra imorgon. Nåja. Nu har jag då fått fast de där bottnarna på skåpen. Sent igår kväll, 10. Tiden är relativ för alla. Så var jag ute och målade lite i bilen. Det var väldigt mörkt så jag stod med ficklampa och målade. Nöden har ingen lag. Så är det. Och sen klockan 2, då var jag fortfarande vaken. Så då gick jag ut i garaget och primade bottnarna. Så de har legat här inne i garaget och torkat. Ja. Här har jag listorna. Checka av. Så. Kupén, städa, check. Såga 2 hål i filtlåda, check. Spännband runt sätet, check. Mjukduna, ja. Säkerhetsbälte, ja. Köksbänk. Såga hål för slangen, ja. Silikon, ja. Nytt papper, ja. Skruva fast skivan, ja. Skenor där, så. Ja, men vi kommer en bra bit på väg idag. Jag kan inte montera ihop sängen nu. Innan jag har fått alltså de här överskåpen klara. Det funkar inte. Jag kan inte börja klättra över sängar och sådär, utan jag sågar nu allt träverke, så det är bara att måla sidorna. Över balkskorna ska jag täcka med filttyg så att det inte blir något vast mot min madrass. Så det är den lösningen. Det måste se roligt ut nu, men imorgon bitti när jag kommer hem så ska jag börja med slutsidorna på garderoberna. Det är bara ett måste. Det var inte roligt att rita de där schablonerna, alltså jag trodde jag skulle bli tokig. Bra på ett ställe så blev det dåligt på ett annat. Så jag har kommit på en lösning som jag ska göra.
Får se om det funkar. Vi hoppas det. Men hörni, ha en bra självständighetsdag, svenskarna. Det är inte min dag. Min 6 december.